Mer komedi här i Sverigekanalen alltså på tisdag 21.20, Ungkarlsbabyn. I kanal 1 pågår en sändning från ungdomsmässan i Strängnäs. Till ungefär 1:05 pågår den sändningen. Sverigekanalen återkommer närmast imorgon förmiddag 10.30 med en repris av Motpolare där tonsättarna Carl-Erik Velin och Stefan Nilsson möts. Välkomna tillbaka då. Nu önskar vi er en riktigt god natt.